We do everything to ensure that our horses get the best training, the best nutrition, and the best chance to recover after performing at their maximum on the racetrack. Many of the top athletes in the world train with vibration equipment. VitaFloor provides a unique possibility to use the same optimal training method on horses. Here's how the idea was born. Jeg var privattrener i Italia i 2 år, og der var det veldig langt til nærmeste bane. Sånn at vi hadde en veldig stiv gammel hestebil, som vi transporterte mye hest på. Og etter hvert så begynte jeg å observere at hestene hadde bedre helse når de kom til løpet enn hva de hadde når vi dro hjemme fra. The inventor of VitaFloor, Bendik Bøhr, is an agronomist and a farrier. For many years he belonged to the Scandinavian hurdle track racing elite. Today he manages a small but high-quality stable in Larvik, Norway. The champion racehorse Mo Odin is among those built up with the help of the vibrating floor. VitaFloor behandler hele hesten, og det blir ofte fokusert bare på bein, men en helhetskroppslig helse gjør også at du får mindre beinproblemer. Vi har merket en del uventet resultat med spesielt bonus på syke. Hestene blir veldig avbalanserte og harmoniske i livet sitt. Og det er noe som også kommer tilbake i banen. At hester som er harmoniske også gjør ofte bedre i løp. VitaFloor prevents injuries, accelerates the healing process and improves the general condition of the horse. Treatment with VitaFloor activates the entire muscular system of the horse. Blood circulation increases in all muscles and inner organs without the horse getting strained. Apart from saving work, VitaFloor has delivered a great many more positive results than first expected. Associate Professor Hans Brostrom at the Agricultural University in Uppsala is managing a research project about whole body vibrations. Men hästarna tyckte det var skönt. Det var blivit mest förvånade över. Man kunde tycka att det här golvet som skakar och så här att de skulle bli livrädda, va. Men det var så de stod där och de bajsade i den här boxen och hade inga tveksamheter att gå in igen och sånt. Sen så tycker vi att vi ser en ökad snabbhet i den här läkningen och det första hästen vi undersökte då med ultraljud och böjsenskada, ytterligare böjsenar, och sen så hade vi vibrationsgolv och sen så gjorde vi om ultraljudet efter en vecka. Och då fick de den här som gjorde ultraljud fick en chock nästan, för det var en otrolig förbättring. Det visade sig att den här vibrationsgolvet hade nog tagit bort väskeutgjutningar, ödem, alltså utanför böjsenan hade vibrerats bort ovanligt snabbt då. Det bevisar på magsidan att det stimulerar den neuromuskulära transmissionen, vilket då resulterar i ökad snabbhet och styrka i muskulaturen. Och sen även att själva muskulaturen påverkas också. Så att vissa muskelfibrer blir större, ändrar utseende i mikroskopet har man kunnat visa. Testosteron ökar och kortisol minskar och tillväxthormon ökar också. Stig H. Johansson, undoubtedly the most merited track trainer in Sweden, is one of the first to use VitaFloor in Sweden. Men varför det fanns ett intresse, det var ju helt enkelt för att jag tycker att hästar som har rest i tävlingsbanan har uppfört sig och uppträtt smidigare. Vi har haft några som har varit riktigt stela och besvärliga och fodrat väldigt mycket uppvärmning som har blivit, tycker jag, märkbart förbättrad. Rör de sig smidigare så mår de ju bättre också. Då förbättrar man allmänt tillståndet på dem. Jag var väl inte så helt inne på att det skulle bli så pass mycket bättre som det har blivit på några hästar heller. Pia Höjom has worked with horses since 1981. She supported herself as a professional jockey for 10 years and since 1998 is a professional trainer of galloping racehorses. Jag har använt VitaFloor i 3 års tid och använder det kontinuerligt i förebyggande syfte på alla mina hästar. Medall är en arabhingst som är 16 år och han är väldigt välkänd i hela Europa. Han är fortfarande en väldigt bra och god avelshingst. Jag ska inte säga att han var på väg till slakt, men han var på god väg för att han var så pass halt. Han hade fång, ganska kraftig fång, så att han var väl nästan utdömd. Vi började behandla honom med VitaFloor i mitten på december. Först väldigt försiktigt, en liten svag vibration 20 minuter om dagen. Och sen ökade vi på och har nu behandlat honom i 2 månader och han är nu friskförklarad och är haltfri och mår väldigt bra. Och det tycker jag är väldigt fantastiskt.
Det som jag tycker är allra bäst med vita får är att jag kan träna och tävla nu utan uppehåll. Och enda gångerna som jag använt veterinär nu det sista har varit då vaccinering och tänder och koböller som inte vita får kan restaurera än. Sex mot din Olle O. Mot din nummer 6 leder. Rygg på ledande 6 mot din fisk och mobil som leder. Moadine earns an additional 200,000 kronor in 2005. As one of the most successful horses ever in Norway, Moadine is used to winning. But not long ago, Tor Martin Moe, part owner who raised Moadine, was ready to bring his career to a close. Vi hadde vel sett over en lengre tid at det var noe som ikke stemte. Noe, et års tid hadde vi sett at det var problemer med han. Så hadde vi et løp i april, og etter 1400-1500 meter så vi at Odin begynte å bli stiv. Og det ble, ja, det ble bråstopp. Og kusken var heldigvis så fornuftig at han lot bare hesten. Etter påsketravet så følte vi jo det at dette her er jo da en hest som har virkelig problemer. Og det er jo helt klart at med stiv muskulatur, så den massasjen som Vita Florgolvet gir, trodde vi da riktig for hesten. Når han hadde lyst til å prøve, så var vi enige om at vi ser hvordan det går. Det begynte jo å bli bedre veldig raskt. Vi var jo fantastisk spent til det første løpet. Nå hadde vi jo et veldig dårlig spor. Han hadde bakspor på en sprint. Jo, kan være tøft å komme fram. Han måtte gå noe tidligere enn han egentlig skulle gå. Inn mot siste svingen så vi han treska på da. Og da var vi jo veldig spent om han greide å holde det her og gikk siste sving i tredje spor. Og da gikk han ut og da så vi at det her er hardt og spenst. Og Modin overtar. Elve Modin, det er et år siden han fungerte sist. Nå er han tilbake i herlig stil. Og bare fossa forbi de andre hestene og var 10-20 meter foran i mål. Modin, velkommen tilbake, Asbjørn Mæla. Modin foran tribunen. Det var en fantastisk opplevelse. Vi sier det var en magisk kveld i ettermiddag for oss. Og det var jo en sånn en følelse at det kan ikke beskrives.